Mats, vad kul att du har varit i Örebro. Hej, hej. Vad att vara här. Ja, visst är det. Du kom ju redan igår och då hade vi medlemsmys med lite quiz och så. Det var jättetrevligt. Idag har vi varit på universitetet och där har du pratat både näringsliv, miljöfrågor men framförallt samarbete med Lund universitet och vad vi kan göra för varandra. Vad är din bild av Örebro och hur ser du att vi politiker kan hjälpa till? Nej, men Örebro är fantastiskt och jag ser att vi har stora problem i samhället, klimatfrågan. Vi behöver skapa framtidens jobb och allting det kan vi göra om näringsliv och politik samarbetar och genom att vi gör stora investeringar i forskning. Mm. Och vi politiker blir lite snabbare, har jag fått ett intryck ifrån flera idag. Så tror jag det. Så tror jag det. Då kör vi, eller hur? Exakt så. Ja. Tack. Over and out från Örebro.